Tjena, välkomna till en ny video här på kanalen. Klockan är 15.21, jag har slutat skolan, jag slutade 14.00 idag. Jag har fått ett nytt schema, det är fett nice faktiskt. Jag sitter och planerar lite med studentresa, ska du dit? Kommentera det här nere. Och som ni hör så är jag lite förkyld, eller jag är förkyld. Och det blev jag efter sommarbord, så har ni inte sett sommarbordsvloggen så kommer jag länka den här nere. Nu så är det så att men en kompis till mig som går i min skola, Noah, han och Hummus då, det bandet, eller det, den gruppen. Jag har reagerat på dem innan, har du missat det så är det bara att söka här nere så kommer ni hitta dem. Väldigt talangfulla grabbar faktiskt. De har släppt 2 nya låtar som jag tänkte reagera på. Och det har faktiskt varit så att folk har sagt till mig och frågat, ska du inte reagera, ska du inte reagera? Så nu kommer den. Den första låten, den heter Mecca. Och den andra låten heter Season. Så själva albumet eller själva det taggen heter då Hummus Season. Så jag tänkte vi börjar med Mecca. Och ni som har sett mina gamla reaktionsvideos, ni vet ju också om att jag tycker att biten som de har brukar vara riktigt nice. Så jag hoppas att de håller hållit upp med det helt enkelt. Så sätter vi in kung. Detta måste vara hooken då. Ni har haft bättre hooks. Tyvärr måste jag säga det att ni har haft bättre hooks. Om detta är hooken. Alltså jag hör knappt vad ni sjunger. Kanske bara gör, men jag tycker att det blir som att ni sjunger i en burk. Inte en burk, men det känns som att ni är så långt iväg. Jag vet inte varför, men det kanske ska vara så. Put them for the block, my hummus the buck. Fimpa ditt gäng som påtas för 24, 70, måste att det drar bli 12. Ey, bas, fimpa, vad sa ni nu? Put them for the block, my hummus the buck. Fimpa ditt gäng som påtas för. Fimpar ditt gäng som på ett askfört. Yay, jävla bas där. Fyra skydd i mosset, dra bli en tal. Hitt och skaka sin bak. Vi lovar hummus, här ser du nu tunga nu. Allt känns som hummus. Mecka mitt i veckan, våra båtar låter läkas. Men vi hoppar fortfarande in våra. Hey, flow, flow, flow. Mecka, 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 kaba, hummus, samla, checka. Mecka, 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 kaba, ringa, stena, täckta. Hey, där kommer Noah med. Mecka, mecka, mecka. Mecka, mecka, mecka. Jag har inget val. Upp på mobilen eller i min skap. Mecka den i handen, jag har inget val. Stressa, stressa, ändå blir den dunder bra. Mecka, mecka. Där, vänta, vänta. Där kör ni lite så back to back ju. Mecka, mecka, mecka. Uffa rummet fyllt med rök. Mecka, mecka, mecka. Röka bland tills vi ser grön. Mecka den i handen, jag har inget val. Upp på mobilen eller i min skap. Stressa, stressa, ändå blir den. Ej, nej, ej, det sa jag ju i min förra video, var det min första video, att jag tyckte att ni skulle köra det. Ej, ej, fan, kungar ni är va? Inte för att det kan vara mig, men det blir mycket bättre, låtarna blir lite kortare. Och ja, det blir en annan effekt av det helt enkelt. Mecka, mecka, mecka. Jag gillar att ni gör referenser till era gamla låtar också. Att ni är acid under tungan och att ni är 40 skott i fickan och sånt. Fan, det är fett ju. Ni, jag tror, som jag har sagt innan, jag tror ni kommer gå långt. Fortsätt, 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 så kommer ni gå skitlångt tror jag.
Okej. Mm, fet låt. Fet låt. Kanske inte riktigt min stil. Jag gillar mer rap som den är lite mer fartig som ni hade. Ni har haft släppt några låtar där det har varit mer fart i hooken och sånt. Jag tycker personligen det är bättre för att det blir lite mer typ som man kan dansa till eller så. Men fet, speciellt när ni kommer och gör back to back. Alltså när den ena kommer sen tar den andra sen tar den ena. Så att ni inte har liksom 30 sekunder av en enda rapparen. Sen kommer 30 sekunder av en annan. Så fett. Så jag vill veta vad ni tycker. Skriv här nere. Jag ger denna en 5 av 10. För att det är inte min stil. Men så ska vi ta nästa låt. Jag vill veta vad ni tycker. 1-10. 0-10. 0 det får ni ju ta om ni vill. Men nästa låt. Season. Föddes min klock, jag har aldrig varit rädd. Mannen huvan på i mörket, jag har alltid varit den. Locks with para hummus har varenda en. Köpte bara 5, sen vi sticker hem. Vi kör lite när det smäller. Och vad är det för beat ni har? Vad är det för något som händer? Oh my god, detta var ju, va? Alla gillar hummus när vi äter hummus. Gäller fri hum hum season. Ingen här har stilen. Kläderna är tung tung och pushen det i bilen. Min broder han är kung. Han lägger stått och han har klocken vid sin pung. Ni vet ingenting om oss. Skjuter nacken eller huvud med ett skott. Hummus är vårt gang gang. Alltså jag älskar era beat. Alltså de är, aj det är högkvalitativa beat. Alltså vad fan. Shoutout till dig som gör dem. Så är jag nästan varje video, men du är fan grym. Hör du på bang bang bow. Bruden är på telefon, jag fattar ingenting. Var är hon ifrån? Passar du den till min bror? Han är kran. Han är sig alltid likadan. Hummusen är stor. Jag passar till min bror. Men det är drive by. Det blir bye bye. Det blir bye bye. Det är på riktigt inget sci-fi. Så tar den en affär som en nice guy. Jag broccoli in the dry dry. Och vill du se på dig två att du kan fly. Det är som fish fry. Skjuter ingen miss. Träffar den i bullseye. Faller som en hiss. Hey, träffar den i bullseye. Faller som en hiss. Våra sultar är sys på deras piss. Och vi reser 90 Shanghai. Där sutter smakar ris. Där sutter smakar ris. Där sutter smakar ris. Ey, hummus vi är rich. Ey, hummus vi är cheese. Ey, osmak och nudel hummus som de tackar. Nu när hummus är bäst. Alla andra tjunor slackar. Nu när hummus har fest. Alltid däck på däcka. Radioaktiva när vi räcker. Oj, hej, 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 hej. För vi är långt bort. Hårt grind, smalt och wide. Här kommer Noah igen, ja. Och din katt och alla vi här är fine. Bara gräsplöda näsan, sniffa nästa line. Kontrollera oss, köpa 5 för en dime. Kjula i din bitch, rappa Christy Yor. Snagga med en diss bro, släpp lite more. Abis med sin spiss, vad trodde du då? Leo med godis, hola senior. Vi är hum hum, du är dum dum. Vi är tung tung, ni blir stum stum. Alltid strapped up, vi är redo. Massa cash, massa play. Och nästa hit, nästa säng, skriven lit, ingen refräng. Nästa hit, ingen refräng, ja. Hej, hej. Ja, alltså jag gillar faktiskt det. Jag gillar det här i slutet när Noah kom in. Det finns min klock. Ja. Det är tung, tung, köpa 5 för en dime. Kjula i din bitch, rappa Christy York. Detta. Snogga med en diss, bro, släpp lite more. Abis med sin spiss, vad trodde du då? Leo med godis, hola senior. Vi är hum, hum. Du är dum, dum. Vi är tum, tum. Ni blir stum, stum. Alltid strapped up, vi är redo. Massa cash, massa play. Och nästa hit, nästa sängs. Hey, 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 hey. Jaja, nej men, alltså denna var fan bättre. Denna blir man så glad av. Så denna skulle jag säga från 8 av 10 av mig. Så glöm inte att kommentera vad ni tycker om dem. Glöm inte att checka grabbarna som kommer att länka det här nere och spamma deras låtar. Så ses vi i nästa video. Ha det bäst. Glöm inte att gilla, dela, prenumerera. Så ses vi igen. Ha det bra. Hej då!